Skulle du kunna bara resa mig? Den som har sköt till höger om dig, Tony. Ja, de är här. De är här, alltså över vägen, fan de är överallt! Ja, jag är död. Åh oh, jävlar! Åh oh, Tony! Bra! Där är han, fuck han nu. Resa mig! Bra, oj, bra, alla är där, resa mig snabbt!